Välkomna tillbaka till nästa sändning från trav.se. Jag sitter här med Belmin, Manfred och ett kärt återseende av Jens. Ja, och sen det blir sen blir så kärt, men ett återseende är det i alla fall. Ja, det tror jag nog. Det är jackpot 100 miljoner, så att vi har samlat expertgänget för att ta er igenom Rommes omgång som går sista dagen i mars. Och ja, vi har ju som sagt 100 miljoner i jackpot. Romme har normallångt upplopp, eller vad ska man säga? Ja, lite över va? 205 200... meter till och med, så att det är lite utslagsgivande brukar vara på V75 och det är väl en bra bana. Mm. Belmin, hur är det med dig? Jo, det är bra. Ser fram emot söndagen. Det är stora pengar det gäller och man hoppas att bli, vad ska man säga, tidig pensionär. Ja. Det är målet. Ja, vi har ju några heta i Jörgen Westholm och Mats i Ljuse som stod ut lite under torsdagens V75. Fredagens V75 har inte avgjorts än när vi spelar in detta. Så vi får väl se, men vi ska väl försöka knoppa ihop ett litet system här och guida er igenom omgången. Så vi gör väl så att vi hoppar, just det, innan vi hoppar igång så ska vi säga det att jättekul, ni som prenumererar på YouTube där, tryck gärna på den där klockan där så får ni notiser när vi släpper våra poddar och sådär. Och ni som kommenterar och likar på Facebook, vi har ju Sverige Spelar på Facebook och så har vi trav.se Facebook, det är bara att gå med där, brukar vi lägga upp alla tips och så. Jättekul, sen har vi även bara kommentera där vilken ni tycker är bästa spiken, vi brukar låta ut en caps som Manfred har på sig. Det var ingen som hade någon vinnare förra veckan. Men vi tänkte att Perra, du ska få en caps. Ja, han kommenterar, han är flitig i kommentarsfälten där, så att det är för lång och trogen tjänst kan man väl säga. Ja, ja, han brukar, han skiftar lite nick där, men Perra the one, du hör av dig till mig på persnobelotra.se så ska jag skicka en caps till dig. Och ni andra, in och kommentera vilken ni tycker är bästa spiken. Så den som har rätt skickar vi högsta oddset en caps till. Hopp, vi gör väl så att vi kastar oss in i första avdelningen då. Och första avdelningen då är klass 1 försök. Över 2140 meter voltstart och knapp favorit just nu i alla fall är nummer 5 Great Time Trott. Kommer han vara det när starten går, tror du? Nej, det är väl just det. Jag är väl inne på att 6 Joint Chief kommer att bli favorit när det är färdigt spelat. Med tanke på att det är springspår och Björn Goop och så vidare. Så att, och jag tycker att Joint Chief ska ha en vettig chans i ledningen. Här får man ju skoryck bak och så vidare. Så att ja, för om man har svårt att hitta andra spikar så tycker jag att det här är en tänkbar faktiskt. Men vi kommer att gardera loppet. Det ser lite skiktat ut och vi kommer gå rätt så kort. Mm. Vad ska man för vad spetsstrid och sådär? Tror ni att Joint Chief är den som tar ledningen eller körs han dit? Vi har väl varit lite... Jag har haft lite olika funderingar på det. Men vi kan i alla fall vara överens om att det är en ganska så jämn spetsstrid. Där jag i alla fall tror att Joint Chief faktiskt har en väldigt bra spetschans. Och därifrån har han faktiskt gjort ett bra, riktigt bra lapp. Jag var ju på derbyhelgen förra året när han vann väldigt enkelt med att det då Chalapeny på. Det var ett väldigt fint intryck. Jag tycker han höjer sig i ledningen. Men Great Time Trot öppnade ju väldigt bra från ett snabbt spår på i årsdebuten på Örebro. Och svarade sen upp den prestationen med väldigt bra insats bakifrån från bakspår då, gången efter på V75. Jag har tidigare varit lite tveksam till hur hästen har kunnat prestera bakifrån. Jag tycker att den har höjt sig när den är med där framme direkt. Men det var ett väldigt bra
formintryck. Och jag vet att du, Belmin, tror på ganska så vettig spetschans för Great Time Trot, eller hur? Ja, den kan få överta, men det skulle spöka lite för sexan. För jag är inne lite på att ett, My Dreams, tar ledningen initialt. Och sen får jag Oskar Jandersson lägga upp det hur han vill. Men det blir nog lite körning mellan Ulf och Björn om spets, skulle jag tro. Och det kan gynna en tredje häst som vi har snackat om. Det är 8 Micke Sting, som var bra senast, och den har nog för lite pengar på sig, är vi överens om, alla tre eller alla fyra. Så om man inte kan ta ställning mellan 5 och 6, så är nummer 8 ett tredje streck. Ja, precis. Den kommer om My Dreams då, häst nummer 1, håller upp innerspåret och väljer att släppa till fem, den som är först fram utav 5 eller 6. Så blir det ju åtminstone tredje inne för 8 Micke Sting då. Kommer luckorna, så är det ju en rolig skräll där till runt 5% på tidiga systemen, och den kommer nog inte att trenda så mycket uppåt. Det kan som sagt bli en del körning. Ettan då kan öppna bra, sexan, femman kan öppna bra, men även 3 Forbidden to Rest från ett ganska bra spår, och 7 Zeta Mustangen kanske kör offensivt också. Så att det kan ju bli lite tryck på loppet, och spricker det upp så skulle det kunna skrälla. Men vi är väl inne på att de här 2, 5 och 6 höjer sig lite, men väljer att, om man tycker att det skulle vara ett kallt lås, så att antingen får man ju ta ställning på den man känner mest för och hur sträcken trendar, så att säga. Annars så kanske man kan låsa på de två tillsammans med en liten kantboll, och det är så jag tänker att man kan lägga upp det på ett tidigt system. Om jag ska vara djävulens advokat lite då, jag tänker 2 spader, men Magnus har ljus, drar mycket streck också. Vad har ni för tankar om den? Har väl varit bra i enklare gäng när de kommit till ledningen i stort sett varenda gång och gjort det bra därifrån, men det har inte varit så mycket motstånd att tala om. Dessutom så har det ju varit amerikansk sulke nu de senaste gångerna, eller nästan hela tiden i stort sett. Knepigt spår 2, har väl inte någon jättekänsla av att den kan hamna i front den här gången, och jag tror att den är för bra sällskap den här gången för att ha riktigt bra chans. Ja, känslan är väl också att Mats E har fått välja lite där, för han är ju första kusk både på spader och Zeta Mustangen, har valt 7 Zeta Mustangen, så att vi ser spader som kraftigt översträckade. Inget annat tänkbart skrällmässigt ni vill skicka med innan vi går vidare? Det är väl att man får barfota bak där på Zeta Mustangen, och den kan ju hamna bra till från sitt springspår med här bakom de här främsta, så att helt borta är den inte, och det är väldigt låg procent på liksom 2,5% på tidiga systemen. Ja, lite så. 5, 6, 8 börjar vi sträcka i alla fall då vi tycker att loppet är ganska skiktat, och vill man inte ta ställning så är 8 Micke Sting en rolig skräll. Så kan vi sammanfatta det. Ja, då hoppar vi till andra avdelningen då. Och då har vi ett lopp över 2640 meter. Ganska många hästar som drar sträck just nu, men tidiga favoriten är i alla fall nummer 9 med just tidigare nämnda Mats E. Ljuse då, Svarte Petter. Och det är väl mycket på det att det är Ljuse, Jan-Olof Persson, och kommer från en vinst där, men så mycket mer positivt finns det väl kanske inte att hämta på en ganska så klar favorit här. Vad vi kan nämna om propositionen är att öppet från alltså 225 000 till 625 000, där de står tillägg på med 465 000 kronor tjänat. Med det sagt så är det en ganska svår proposition för dem på tillägget, måste vi väl säga, och då är det ju tveksamt att vara så pass klar favorit därifrån. Vi tycker att loppet är mycket mer öppet än den tidiga procenten antyder, och vi kommer att gardera loppet brett.
Ja, och då vill jag nämna en av mina större idéer den här omgången. Det är nummer 2, Talmons Viking, som jag tycker har mycket bättre chans än vad procenten antyder. Och det är ju inte ens 1% just nu, så att det går väl konstigt om det inte var så. Men jag tycker faktiskt att den här har rätt så bra fart inombords. Jag tycker att den har visat det ett par tillfällen, men inte riktigt fått till det. Den är ju stark och så. Och kanske inte alltid har räckt när det blivit speeduppgörelser. Men som sagt, jag tycker den är bättre än sin resultatrad och har gått bra på lång distans tidigare, tycker jag. Och fart och tidsmässigt så står den bra inne. Och som sagt, jag tycker att de på start står allmänt bra inne. Och denna tycker jag faktiskt är en av de bättre på start faktiskt. Att jag är lite orolig att den hamnar kanske lite långt bak, så eftersom den kanske inte är jättesnabb ut, och dessutom så är den kanske inte den speedigaste, så att den får inte hamna för långt bak. Men jag väljer att ranka upp den här kraftigt då jag tycker att den har mycket bättre chans än sin procent antyder i loppet. Så det är min del i loppet nummer 2, Talmons Viking. Har vi något mer, Balmin? Har du något du vill tillägga? Absolut. Ja, förutom de betrodda bakom Svarte Petter, så vill jag lyfta Klackvida, som är en stark häst, och det är lång distans och det passar den väldigt väl. Senast var den inte så bra, men den har fått vila lite och vi hoppas på en bättre prestation nu. Och i det loppet så mötte den Svarte Petter, och där har faktiskt Klackvida spelat i 4 gånger pengarna medan Svarte Petter var 7 gånger pengarna. Och nu skiljer procenten väldigt mycket, så det blir ett värdestreck från min sida. Intressant. Vi har ju även, om vi börjar på start här då, så är det väl 1-4-6-7 som drar lite sträck just nu. Vilka av dem tycker ni man bör sträcka? Nej, men jag tycker väl att man kan ta allihop dem, och min första häst i loppet är faktiskt 7:an Krusen, som man vill köra till ledningen med, och den kan öppna bra och har ju då ett springspår här, så att kommer den till ledningen så tror jag nog att det ska vara bra chans. Tränaren är inne på att han kanske kommer att svara bättre, om man kan se hästarna som kommer utvändigt lite mer, så att det kommer att ändras från ett kupat norskt huvudlag till ett halvstängt norskt, och då det gör att han kommer att kunna se dem lite mer, va? Så att, och så finns det lite snören att rycka i då, så att säga. Jan-Olof Persson tränar rätt, Prins av Sola, Marcus Lilius kör ju bra, och det här får man barfota bak på den hästen och kommer väl kanske kunna gå i ryggledaren här då från bästa spåret, så att det är givet att den är tidig med till runt 10%. 4 Win Tabak som du nämnde där, också startsnabb och kan få, vad heter det, en bra position här. Gick ju lång distans sist och sänkte rekordet lite grann där, och jag menar, kommer den ner på innerspår då med sin startsnabbhet, nu är det ju ett bökigt spår, men skulle den hamna kanske i ryggledaren eller tredje inner, så finns det absolut chans för den att vinna också. Lite sträck drar jag också 6 Porto NO. Där får man ju Magnus A upp, så det är ju ett ruggigt kusk plus, och det blir första gången med körspö nu när den startar i Sverige. Den vinner inte lopp så ofta och tidiga procenten på runt 8 är kanske lite i överkant, men jag tycker ändå att den ska kunna vinna loppet, så att den sträckar vi också. Och så hade vi nog ett par till att nämna på tillägget där. Ja, jag kan ju börja med en skrällfundering som jag har, som var ute i årsdebut senast. Det är 11 Tågarycker som Svarte Petter slog regelrätt, men då fick Tågarycker inte luckan, och det blir spännande att se om den får den nu, hur väl det kan slå ut. Ja, vi kollade också på 12 Grude Trygve. Det är klart att det är på 5 i volten här och så vidare, men det är ju Sten Tjomsland tränat och Ulf Olsson upp, så att den har mött dem här innan, så den duger bra mot det här motståndet. En jätteskräll skulle 13 Målbo Urbin kunna vara där man får barfota runt om. Jörgen Westholm upp som catch driver här, lite intressant trots allt, och den skulle nog kunna överraska också.
För att säga på 12 grader tyngre så håller jag absolut inte med att den ska duga bra. Jag tycker att den har varit, tycker att den har varit betrodd varje gång och fått bra resor mest hela tiden. Men jag tycker att den dyker ner sig gång efter annan. Så att fel distans på 5 på tillägg. Vet inte riktigt varför den ska vara, varför den är så pass betrodd som den är. Men det är väl det här med att det är Tjomsland och Ulfolsson. Men jag blir förvånad om den här vinner och väljer att ranka ner den rätt så ordentligt. Även om det inte är världens bästa lopp som man har sett. En häst som vi inte har nämnt, 15 Jack Ennar, som faktiskt mötte lite bättre senast, har 2 lopp i kroppen nu. Är inte så tokig faktiskt, att den skulle kunna vara en skräll också. Mm. Mm. Ja, det blir många sträck i andra avdelningen, men vi startar på Manfreds system här som håller på att bygga med 8 sträck då, till att börja med 1, 2, 4, 6, 7, 9, 10, 12 och eventuellt då 11, 13, 15 kanske vi bygger på med ytterligare då, så att det blir nästan alla, så gardera brett blir väl rekommendationen då. Så hoppar vi till tredje avdelningen. Och då är vi framme i silverdivisionen och här har vi en ganska klar favorit i nummer 3, Santis Hilton och Mats E. Djuse. Ja, här får man ju barfota runt om. Man ska väl ha lite reservation för det. Stefan Melander är ju känd för att anmäla på ett vissa sätt och dra tillbaks ibland. Så att där vet man nog inte om vad det blir riktigt. Och grejen med den här är att den är kraftigt översträckad på en bra bit över 40% på tidiga systemen. Vi ska säga, det är ju såklart inte så mycket att luta sig mot med procenten just nu, men med tanke på att det givna motbudet här från är struken tidigt, så är det väl ännu fler streck som hamnar på Santis Hilton i första hand där. Vi är inne på att den är kraftigt översträckad och här är det läge att gå emot eller gardera eller ta några streck, men samtidigt som man säger det så ser ju loppet så skiktat ut, så att ja, det är lite lurigt hur man ska lägga upp det, och en tänkbar grej är kanske att gå emot med en spik, och jag är inne på att 2 Marius Dreamboy med liksom ett lopp i kroppen, ja, ett par lopp i kroppen egentligen, men det är ju långt mellan förra starten, så det var ju som en comeback igen här, och då var det vanlig vagn och så, va? Nu får man ju bike på, och Jörgen Westholm upp, det ska ju köra med, vad heter det, sån här blinkershuvudlag den här gången, och då är jag inne på att den borde kunna fara spets och är en tänkbar chanspik ifrån ledningen. Oj, ja, intressant. Ja, vi har ju även 7 Triton och 10 Jarka Sting som drar lite sträcktankar där. Ja, min tanke är väl om 2-3 skulle hamna i en utdragen körning, så kommer Triton hamna bra på det, med det är bara 10 hästar och hamnar den 3 utvändigt, så men då kan det nog spurta ner dessa. Men jag gillar Manfreds idé med 2 Marius Dreamboy som spik. Det känns verkligen en sån man greppar omgången med faktiskt. Ja, det är ju otroligt stannning. Jens, vad tänker du? Ja, jag var faktiskt lite förvånad över att sträckprocenten är så hög på Santis Hilton som den var nu. Jag trodde faktiskt att den skulle... Jag förstår inte riktigt varför den är så pass hög som den är. Visst, den har varit bra i vinter, så har fått sparat nu. Ett par lopp i följd och nu dessutom bara fått ta runt om det blir det som tidigare har varit plus, men det här är på intet sätt en stor stjärna, utan det känns lite grann som att det är en häst som har blivit bra på grund av att det har varit vinter och att det inte har varit de värsta i klassen som har varit ute, så jag tycker det är alldeles för hög 6% i förhållande till vinstchansen, så hög vinstchans har den inte. Med det sagt så tror jag att spetschansen är rätt så god. Jag tror att den tar sig förbi man streamar, även om man inte ser Santis Hilton som en jättesnabb häst. Men jag vill varna lite för nummer 5 Parveny nu, som har varit uppåt nu tycker jag, på ny utrustning senaste starterna, näst senast när det var första gången, så tycker jag den gjorde ett rejält slutvarv från spår 12, och det här är ju en häst som tidigare haft svårt att
svårt just att göra bra lopp i sån här konkurrens bakifrån, så att jag tycker att det är höjning nu. Annars har ljus upp. Det finns faktiskt en liten möjlighet att den kanske kan, för den är startsnabb, men den är kanske inte någon jätteraket, men att den kanske kan komma ner på innespår bakom ledaren, och som jag tror är sant i Siltan, och då tror jag den är farlig. Mm. Ja, absolut. Och sen du frågade om tian med Järkasting där, Per, och absolut tänkbar vid gardering. Gjorde det väldigt bra på barfota runt om amerikansk vagn där i comebacken sist, där efter att ha varit struken. Går säkert framåt ytterligare med loppet i kroppen. Claes Sjöström är erkänt duktig i den amerikanska vagnen. Nu är det väl såklart en häst som hade varit gynnad av att vara med där framme, och med tanke på att det inte var så mycket startsnabba hästar i fältet. Men som sagt, den går bra bakifrån också faktiskt. Så att den kan man sträcka rätt så tidigt med om man garderar. Och det är ju de, ja, vad har vi, 5-6 hästar vi har nämnt som höjer sig en hel del här, va? Vad vi kan se på utrustningsändringar, så blir det på 8 Red Hot Roads. Det är en intressant ändring att man får första barfota runt om här kanske någonsin, va? Och det, efter i 75:e starten, så att låg procent på den gör att om man ändå ska gardera loppet riktigt brett, så kanske man kan ta med en sån häst på chans trots läget, va? Nej, min tanke var att jag vet inte, Stefan Melanders hästar överlag, alltså jag vet inte, när vann han V75 sist? Jag kanske har dålig koll där, man. Han startar en hel del, så någon seger kanske han har på V75. Han har ju faktiskt ett par V75-vinster. Ja, ja, absolut. Men jag bara tänker att han staplar inte upp tränarsegrar direkt på slutet. Så att, lite konstig favorit kanske. Eller inte konstig favorit, konstigt stor favorit ska jag säga. Kul, intressant chansfick då i nummer 2, Mares Dreamboy. Och så har ni fått lite tankar utöver de övriga 9 ekipagen. Vi går vidare till avdelning 4 då. Och här har vi väl omgångens snackis. Nu är han inte favorit. 10 månlycke AM som får Magnus och ljuset den här gången. Utan det är ju 4 Teknojärven som är knapp favorit just nu. Men Månlycke bör väl, eller lär väl bli favorit när starten går, va? Ja, det är inte säkert. Det är många som går på dem där framme här i 2-4. Och 4 Teknojärven är väl favoriten att ta hänsyn till nu när han har gått 5 raka felfria starter. Men jag vill att man ska komma ihåg att han har ju sviter i sin karriär med 10-11 raka galopper och 7 raka galopper vid något tillfälle. Så att man ska nog inte tro att den är allt för stabil bara för att han har gått några felfria lopp när det går lite långsammare på vintern. Här kommer det krävas lite mer. Det är spår 4 i volten, så det är chans för galopp redan där. Och jag är inte så säker på att den ska vara så hårt sträckad. Jag vet att du, Belmin, är lite mer inne på Teknojärven där. Ja, det är jag. Men visst, galopprisken finns där. Men efter 5 felfria starter så är jag ändå säker på att de kommer ta det lugnt och sen eventuellt kunna köra till sin spets. Den har ju mött Månlycke över kort distans. Den starten Månlycke vann, och då var den ju duktig från dödens. Och nu 20 meter framför så tror jag på en bra chans ändå. Men ju mer jag tänker på det blir jag mer och mer rädd för Magnus-effekten på Månlycke. Även om det är 20 meter bar så är det ingenting egentligen. Om vi ser att det är bara 9 hästar framför, så de 20 meterna jag har en kapp direkt i princip. Och något lås vill jag inte förorda, för det är iskallt. Så jag tror att man måste ta med några av Jan-Olof Perssons hästar, och då är det 6 ad som sticker ut i mina ögon. Ja, jätteintressant bard som kommer från en lite enklare tränare till Jan-Olof Persson och har fått något lopp i kroppen här, årsdebuten avklarad. Och så får man upp Daniel Wejersten som catchdriver från bästa springspåret, så att den borde väl trenda något uppåt till på söndag. Det tycker jag, den är värd några procent till i sträck.
Men ja, du är inne på att gardera brett, Jens, va? Så du har några till att nämna. Ja, jag tänker på frågan mellan Teknojärven och Nordic AM, så säger jag nog ingen alls faktiskt, för att som sagt, jag håller med Teknojärven att det inget håller i handen, och beträffande Månlycke så har jag väl varit lite sådär frågande till de här diskussionerna som har först när det blir klart när Magnus skulle hoppa upp. Jag tycker helt enkelt inte att det har varit bortkörningar från den andra varenda gång, även om det såklart har varit det ibland. Jag tycker att hästen senaste år, framförallt förra året, har varit ganska så svag faktiskt, och den behöver höja sig rejält för att komma upp i nivån och hävda sig lite kampen där jag tror att den får svårt faktiskt. Jag är inte ens säker på att den har sin bästa tid framför sig, men med det sagt så är det här ett väldigt, väldigt beskedligt lopp för en häst av den här hästens dignitet, men jag vill ändå ha en gardering. 6 AD har jag väl varit inne lite på, kan ju öppna, och intressant nu sen har kommit till Jan-Olof Persson. Den skulle kunna vara sträckad mer än vad den är just nu. Vi har pratat lite om 9 Soldhöjdens drake. Där är det ju verkligen, verkligen märkligt inmatchad på några tusen över propositionsgränsen. Sånt som man nästan mår dåligt av att se faktiskt. Men med det sagt så är det ju en häst som tycker jag har stött på lite tuffare gäng den senaste tiden. Bara fotar runt om nu, ska vara plus också. 1% lågt såklart, men å andra sidan, det vart en seger av 25 förra året, så de vinner ju verkligen inte på beställning. Det är ett lite märkligt lopp faktiskt, på något sätt, där de hästarna man varnar för tror man kanske inte så mycket på heller, så att det är väldigt mixat det här loppet, där det känns som det kan hända lite vad som helst faktiskt. Ja. Den där Soldhöjdens drake, den måste ju skralla någon gång på V75, alltså, för att det finns ju fart i den, och man har ju väntat lite på att det ska hända någonting efter Jansson, när det blir kuskbyte där, när Jansson gick i pension, men det är tufft. Det följer inte på den här vanliga devisen som folk hade med Jansson upp på kallblod. Det har jag och pratat om hela dagen. Jag har inget emot Jansson. Jag tycker han är stabil och så, men det är ju kanske inga tricks kanske sista åren som han hade för sig i sulken, men man vet ju vad man fick sådär, så att det är inget fel på det, men det var liksom intressant att det skulle bli en kanske lite offensivare kusk då på en sån här som går bra i emellanåt, men det har inte riktigt funkat. Men... Nej. Jag håller också med, dig Jens. Jag tycker Månlycke AM är ruggigt överskattad faktiskt. Jag tycker inte heller han har sett sådär. Och det är fortfarande samma tränare och sådär, och att Magnus och Ljuse bara ska... Nej, jag vet inte. Jag är osäker, men... Men jag är ändå lite inne på att man kan ta ställning för Månlycke AM. Jag vet att alla tre är emot mig, men jag kommer ha den som en tänkbar spik ändå i omgången. För att jag tycker att det är sån stor skillnad. Ingen av de andra tillhör ju eliten. Teknojärven är att knacka på liksom, men inte där än, och är så otroligt ojämn, så att där tror jag, skulle det landa på procent runt 30 på den, så tycker jag ju det är jätteöverkant när jag skulle bedöma att det är närmare 50% galopprisk någon gång under vägen på den hästen nu när det kommer gå lite snabbare. Jag vet att många har lite drag på Uppgårdsdrängen här i andra tips så att säga, där man får barfota runt om, och där är vi väl ganska eniga om att det är kommer bli sträck i överkant på den istället. Där får man ju det här med att Mats är i sån god form så att säga, men hästen har ju inte riktigt hävdat sig tillräckligt bra mot de här allra bästa här ändå. Månlycke AM å andra sidan går ju gång efter annan någon eller ett par sekunder snabbare och kan ju de där 21-tiderna på full väg.
jag tycker att när det då är eliten och man gör ett eller ett par rejäla misstag, hade vi sett det bland varmbloden och man att någon kommer ut med en häst och gör ett rejält misstag som kusk liksom, ja, då är man ju chanslös i loppen, men ändå så ser man ju Månlycka och ta tag i det och komma in på andra tredje platser ändå, även när det har varit en, två, tre misstag gjorda av Gunnar Melander. Och det är som fruktansvärt stor skillnad på kuskarna nu för tiden. Så att ja, jag är inne på att det kommer bli riktigt bra effekt. Jag tycker inte man har fått se det i procenten. Jag trodde att den skulle bli ganska klar favorit tidigt på att det är det här snacket kring att det är med upp och alltihop, va? Men det har vi inte fått alls. Så att jag tycker att om den skulle ligga runt 30% som den är nu på tidiga, då är det ju jättespelvärde på en sån stabil och bra häst liksom. Ja, men det håller jag med om. Jag tycker han ska vara favorit i loppet. Vi har ju en till här. Drar ju inte jättemycket sträck, men 7, Holterodin med Marcus Liljes, det är också Jan-Olof Persson. Vad har vi något där? Ja, den är väl lite mer orutinerad än de andra här, och det är väl kanske det som kanske ligger den i fatet, men den är ju på uppgång nu, har ju ett par lopp i kroppen när den har varit uppåt. Jag noterade även att stallet var lite positiva på den här, så att absolut, men den har ju inte samma hårdhet som flera av dem som den möter, så att det är lite svårt att placera in den just på hårdheten, och hårdheten betyder faktiskt en hel del i de här kablosloppen, tycker jag. Svårbedömd. Ja, det är ju det. Den är lite långsammare historiskt sett mot de andra, men det är ju klart att ny träning, miljöombyte, fått lite lopp i kroppen och så vidare, va? För den gick ju från Tjomsland i höstas då, va? Så att den har ju varit hos toppstall tidigare då. Men det är ju den som är lite yngre i loppet som har utvecklingen framför sig lite mer. Ja, nej, som sagt, här kör vi diktatur, det är Manfreds system, så att vi spikar nummer 10, Månlycka AM, och så hoppar vi vidare till femte avdelningen. Och då är vi framme vid klass 2-försöket, och här har vi just nu omgångens största favorit i nummer 4, Antognoni. Jorma Kontio. Ja, och det ser väl ut att bli alldeles för hög procent på den här helt enkelt. Det är väl det som är problemet. Jag förstår att det är en bra häst för lägsta klassen såklart, och varit ute och provat på mot lite årgångstoppar där och försökte kvala in till travkriteriet i höstas, så att givet att det är en häst med hög kapacitet, men vi har väl inte gillat riktigt vad vi har sett det sista här, Jens, va? Nej, precis. Visst, den försökte kvala in till travkriteriet, men det är det ju många som gör, så det är väl inget specifikt så. Gjorde ett bra lopp i försöket så, men inget extra ändå. Kan öppna rätt så bra. Det kom ju till ledningen senast, men det var verkligen som det gick på nålar i stilen. Jag vet inte riktigt vad som bekymrade hästen, men någonting var det i alla fall, för att den kunde inte riktigt svara när den blev utmanad. Sen fick den ta över igen och vann ju säkert sett till slut, men så det var inget intryck som man gick igång på, även om det var full spänst över mål så att säga. Sånt där brukar jag alltid vilja gå emot om man tycker att när det är något sånt av med stilen, och men oavsett så är streckprocenten så för hög, så att oavsett om det hade varit ett fläckbrett intryck så tycker jag att man hade behövt gå emot, för det är väldigt få tillfällen, tycker jag i alla fall, där det uppemot 60% i lägsta klassen är befogat att givet gå emot. Någonting som förvånade mig lite var ju lite skrik sist på den här 9 Gliding Eagle. Och nu får man bara fota runt om och så är det bara 2% helt plötsligt. Efter lite galopper. Ja, det är väldigt märkligt faktiskt. Det är bland de två första som jag sträckar gentemot favoriten, och Gliding Eagle är toppstammad och
Den kommer öka lite i procent, men just nu är den kraftigt underspelad. Och den andra som jag och Jens har fastnat för, det är nummer 6, Sign Me Up Yankee. Enda hemmahästen i fältet med Mila Leo och Sulkin. Barfota runt om, har bara gått så en gång och gjorde väldigt bra från bakspår. Och vi är inne på att den spetsar före Perfect Score Ås. Och därefter kan man ju släppa till du skulle vilja. Och därifrån kan det bli seger faktiskt. Ja, jag tror att den tar ledningen faktiskt, för att jag har sett den där så pass bra från de här spåren lite längre ut, så att jag tror att den tar ledningen. Jag vet att det finns snabba hästar invändigt. 3 kameror kan ju öppna bra, 2 perfekt på oss förmodligen också. Antognoni är även väldigt, väldigt startsnabb, men nej, på rent snabbhet första stegen så tror jag 6 Sign Me Up Yankee tar ledningen. Jag tror inte det är något alternativ att köra ledningen så här i årsdebuten, och man låg ju lite halvlågt ändå från stallet, så att jag tror att en ryggresa på en kanske hårt dragande favorit kan vara väldigt intressant, och då behöver man kanske inte vara i absolut topptrim för att kunna utmana. Nej, det är jätteintressant, och vad vi kan säga om banan på Romme är ju att innerspåret är ju inte som bäst här, och det medför ju att spåren lite längre ut är faktiskt rätt bra att komma iväg från här. 4-5 är som vanligt bäst, men vad som sticker ut på banan är ju att till och med spår 7 ligger en bra bit över medel, så att säga. Så att jag menar, 6 och 7 är inte jättedåligt på den här banan att komma iväg bra bakom bilen på, så att nej, jättekul idé där, och på hemmahäst från ryggledaren här kanske, vi kommer gardera loppet ganska rejält. Gliding Eagle som sagt, häst nummer 9, kommer att stiga en del på sträcken. Jag gillar även 8 Global Easy Rider som har vunnit med mycket, liksom utan att behöva ta ut sig i mycket enklare sällskap, så att det kanske är procent lite i överkant på tidiga systemen här på. Och det brukar vi ju se på hästar som har mycket ettor i raden. Men här är det ju Daniel Weiersten och barfota runt om som det blir nu. Så att det är klart att det finns en hygglig segerchans. 3 Cameron har ni varit inne och nosat på i spetsstriden här. Och där får vi också barfota runt om. Jörgen Weston börjar ju få allt bättre form på stallet här. Och det, är det så att favoriten på något sätt kommer bort, Så är det ju Cameron som kan vara den som får ta över spets från antingen 2 eller 6 då, va? Ja, då har ju den jättechans såklart i spets. Vi hade något skrällbud här från bakspår med Jens, va? Då väljer jag att nämna nummer 11, Even Younger, som nu återkom senast efter en längre vila. Nästan ett års vila faktiskt. Och det var fullt med krafter kvar, fick inte chansen riktigt. Den såg faktiskt fin ut, och vi påminner om hur bra den var förra vårvintern så att säga. Fastnade för ett lopp i januari förra året när den svepte Make It Charmer från sista position på Solvalla. Det var en riktigt bra insats med tanke på hur bra Make It Charmer har varit sen. Så där gick den ut och var betrodd i just den här omgången förra året. Det var ju inte Romme som anordnade då, det blev ju flyttat på grund av kvarkat till Solvalla, men då var den faktiskt väldigt betrodd i ett lopp som sen Melby Imperial vann. Men hästen gick inte riktigt att känna igen i det loppet, utan gjorde en stark figur helt enkelt, och sen blev det lång, lång vila. Nu verkar hästen på gång igen, och jag tror inte det här är en särskilt mycket sämre häst än favoriten. Och 2% just nu är ju hiskeligt underligt, så att ja, den väljer jag att ranka upp rätt så kraftigt faktiskt. Ja, det är ett skämt att den är bara 2% faktiskt. Det är nästan 3, men det är alldeles för lågt för den här hästen faktiskt. Det kommer väl att vara fortsatt så att många landar, att det, liksom, det är en omgång som är rätt svår att hitta vettiga spikar i, så det kommer nog att vara att många landar i den här stora favoriten bara för att ja, de tar rygg på de tidigare systemen så att säga. Så att även om procenten kommer att ändras en hel del här, så kommer vi nog få väldigt låga procent på några av de här kantbollarna vi har nämnt då. Är det någon häst i fältet som ni känner är speciellt gynnad av distansen?
Inte egentligen, men det ökar väl kanske chansen för sådana hästar som Even Younger som kan gå på en del och som blir tvungna att gå ut i spår en gång efter annan, va? Men svårt att säga om någon mer är direkt gynnad av distansen, va? Jag skulle nog säga Global Ace Survivor i så fall. Den har ju styrkan som sitt signum, så att säga, och kanske blir intressant att se ändringarna nu. Jag är väl lite tveksam ändå med tanke på att den har spår långt ut och inte visat den här jättesnabbheten tidigare. Får vi se nu, det blir barfotad, men den är ju stark och hela vägen i alla fall. Ja, den har man ju matchat lite på långa distanser på slutet. Även favoriten har ju faktiskt matchats ett par gånger på lång distans, vunnit ett och var i tre i ett ganska så tufft kriteriekval, då får vi väl säga. Så att det är väl också bra för den om det går lite långsammare, så att säga, vilket det kan tendera att göra när det är längre distans. Mm. Sex sträck totalt då garderar vi. Fem sträck garderar vi favoriten med, sex sträck totalt med favoriten. Och då blir det hästarna 3, 4, 6, 8, 9 och 11. Och då hoppar vi till sjätte avdelningen då. Och då är det sedvanliga diamantstorförsöket. Och här har vi en rätt så klar favorit i nummer 5, Otuma, och Örjan Kildström är idén. Mm. Om vi pratade om stallformer här innan på vad heter Stefan Melander som vi nämnde tidigare, så som har tappat lite stallform efter att ha haft en bra vinter, så är det väl likadant på Daniel Redén här, som inte har fått igång sin stallform riktigt i år, och jag kollade lite på det, han har ju faktiskt Det har ju faktiskt gått riktigt dåligt för stallet, men det är lite väntat så att säga, så det kommer väl att lossna lite när som helst där. Men man har faktiskt 0 vinster på 28 starter i år, man har 2 andra platser, och att någon då kommer ut från ett bökigt spår här och som så stor klar favorit, det ställer vi oss väldigt tveksamma till, så att är vi inne på att gå emot helt enkelt. Mm. Och då tänker ni med vem? Ja, vi var rätt överens alla tre på vilken häst som ska vara första häst, speciellt i förhållande till spelvärde, men ändå kanske, även om det inte hade varit så. 14 Ultra Violet helt enkelt, som man pratade om lite, som vi var inne på en hel del inför Bjerke där, och man lät så väldigt uppåt då. Nu slog den sig på en kota och rullade över i galopp, men André körde snabbt efter och tyckte att han fick det svaret han ville. Det låter väldigt uppåt, och man opererade ju halsen här när man ställde av den i höstas, och nu har den ju då fått ett lopp i kroppen. 15% är alldeles för lågt, och vi ser Ultra Violet som omgångens bästa spik. Mm, intressant. Ja, ni håller med, Jens? Ja, det gör jag så till det att den är betydligt mer intressant än favoriten, som jag ställer mig lite frågan till, även om den var väldigt bra vid de två segrarna i höstas, eller slutet förra året i alla fall. Men lite svårbedömd form nu, jag har ju sett den vid de två starterna när den har haft så här lite snäva spår, och har den varit klart trevande från början. Även om jag inte tror på någon jättegalopprisk, så kanske den kan hamna en bit bak ändå. Och det kan bli en tyngre indelning i vissa tycks, tror jag. Jag tror absolut inte att det är någon häst som är med från början och bara kan glida fram och ta spets i ett tidigt skede. Det tror jag i alla fall inte jag på. Men jag noterar ju att det tycks ju de tidiga spelarna göra, eftersom den är så stor favorit. Så ser man den kanske inte så stora... Ja, tveksamheter. Ultraviolett var ju väldigt bra förra året, och ibland så blir det ju så när en häst har höjt sig så kraftigt som den gjorde förra året, att det är inte helt givet att den ska bara slå in på den inslagna vägen året därpå. Men nu var man ju väldigt, väldigt nöjd, så det verkar ju som att den är fortsatt i riktigt bra slag, och jag tror faktiskt att den har en hel del pengar kvar att tjäna. Och kanske på sikt kanske kan matchas upp mot stoeliten
Det ska vara riktigt bra chans tycker jag. Jag vill även nämna några skrällbud framförallt på tillägg. Nummer 13, RK Queen skrällde ju den här omgången för ett par år sedan. Det var en av de största skrällarna i V75s historia då, vill jag minnas. Jag kan ha fel, men jag tror inte det. Men, och då fick ju hästen en optimal ryggresa. Nu tycker jag faktiskt att hästen har blivit starkare i sig själv och kan göra mer loppen på egen hand. Behöver kanske en passande rygg ändå, men jag tycker absolut inte att den är så dålig chans om till 2-3%. Nämn också nummer 15, Listas Marion, som jag tyckte var bra i årsdebuten. Bara för att ta bak nu ett plus, och den här hästen har ju faktiskt visat sig kunna räcka i diamantförsök på sommaren, och till någon procent bara, så tycker jag att det kan vara intressant att sträcka den, för att det kan ju faktiskt vara så att någon av de två jag nämner från tillägg kan ju faktiskt kanske få rygg på den hästen som vi tror har bäst chans i loppet. Så sträck värda båda. Då har vi en häst kvar på tillägg då, och den var du lite inne på, Balvin. Ja, Nicora 12 med sport 12, eller bricka 12. Ja, den har gått tuff årgångslopp. Det har vi sett barfota runt om, och tror man inte att ultraviolett är liksom topptrim, så är det en tänkbar skräll från bricka 12. Ja, vi kan väl nämna lite om någon form av spetsstrid med, va? Det blir väl J.J. Daenerys från bästa springspåret här som bytt den har väl vad heter det, bytt regi till Fredrik B. Larsson här i höstas, va? Och ska kunna öppna bra från det springspåret. Man körde barfota runt om nu sist första gången på länge. Ja, det är väl tänkbart att hon tar sig till ledningen, eller vad tror ni är? Jag har en liten kantboll, kanske inte i spetskörningen, men det är nummer 3, Isof Marke, som jag har rätt så bra koll på. Det är en snabb häst, i alla fall i autostart. Jag har inte så riktigt koll i voltstart hur snabb hon är, men jag ska kolla upp det ju närmare sen när vi kommer. Men jag har noterat att den har 5 raka galopper med barfota bak, så vi har aldrig liksom sett hur väl det kan slå ut eventuellt, och det ska man passa upp 1% om man går. Ja, den häst som höjer sig i ledningen också, väldigt bra statistik i spets just, så att, och spår 3 är ju ett erkänt bra spår i voltstart, så att det är mycket möjligt att det är den som kommer till ledningen, för det är lite oviss spetsstrid där med och även ett Ellen Ripley kan ju öppna såklart från bästa spåret här, men där är vi väl inne på att hon kanske inte riktigt räcker här. Jag håller med på Ace of Marke faktiskt, att det är en rätt så hygglig spetsel faktiskt. Jag har också följt den lite och har sett den lite i volt, och den kan öppna bra där också, så att ja, det är faktiskt intressant. Sen vet man ju aldrig med, nu har ju Erik Adelsson på 7 här med Elysia, som är också en erkänt snabb häst från början. Han kan ju få snurr på de flesta. Däremot så tror jag inte att den är tillräckligt bra för att räcka. Jag tycker att den fick lite oförtjänt bra rykte när den var hos Panostom och vann lite enklare lopp. Jag tycker inte riktigt att utvecklingen har gått åt rätt håll. Så den tror jag inte så mycket på, men i spetsstriden kan den ju vara en faktor. Mm. Jag har också fått stryken inför detta loppet. Ja, frågetecken för formen med, då är väl givet att man säkert släpper till någon annan och är nöjd om man sitter andra tredje inne. På intressanta utrustningsändringar så var det ju det med barfota bak där på Ace of Marke såklart. Men vi har även 11 exakt ment som ska gå barfota runt om för första gången, va? Vad tror vi det kan ge någon bra effekt, eller? Ja, framförallt så var han ju ganska så påpassad senast på V75, för han fick väl inte riktigt chansen då, så att den har inte riktigt fått visa. Men det är en väldigt enkel häst, kan jag tycka, och att den inte fick chansen, det är inte så mycket att säga om, för det är sådana lopp den ska ha. Det tycker jag att den har visat, att den inte riktigt klarar av att göra så mycket själv, men det är klart, får man rätt rygga, så varför inte, men... Ja, jag är lite tveksam då. Ja, men vi kan ju nämna det att han faktiskt mötte ganska tufft i det försöket och var betrodd av spelarna då, så att säga. Men så att det är ju det som är intressant där är ju om man kan få en bra effekt på skorycket, helt klart.
Ja, nej, men vi spikar 14 Ultraviolet och då har vi en avdelning kvar att avverka och det är sista avdelningen, bronsdivisionen över kort distans, och här har vi en favorit i nummer 5, Icon Miraz och Jörgen Westholm. Ja, precis. Från perfekt spår och en häst som kan öppna hyggligt. Det finns inte så många startraketer så att säga i loppet. Och grejen med, är ju också att blir den en ganska så klar favorit så ligger det ju farans riktning att man får överta. Och då blir det ju en hygglig chans med det som är att liksom när man maxar allting och vill köra i spets liksom med en som blir ganska så klar favorit. Så att det finns väl chans att den kan köras till ledningen och rinna undan. Med det sagt så tycker vi väl inte att det är någon stjärna, och vi vill försöka gardera det här loppet lite grann, va? Då tänker jag. Jag kan ju då ta en häst som jag. Ja, jag kan nämna en häst då som jag tyckte var bra senast. Det är nummer 9 Jevilla, som jag har haft lite svårt för att ta till mig, men nu tyckte jag senast var hon bra när hon blev tillbakadragen av Black Fire och fick lägga en bra spår för att komma ikapp klungan som hade redan då börjat köra snabbare och snabbare inför upploppet, och det var ändå bra prestation bakom bra hästar och bra tid. Så spår 9 är inte det bästa, vet vi, men med 10 stryken så finns det ändå möjlighet att hitta ut i ett andra spår, och så, och det är en bra skräll. Ja, hon väljer på första och andra och kan gå utanför hästar om det är så också. Så att, grejen med henne är väl att hon inte vinner så ofta, och hon ser ofta bra ut i skymundan. Hon är bara en av många för mig, och jag kommer kanske att få med henne på systemet till slut. Men jag sträcker lite andra hästar före, så att säga. Med tanke på strykningen där bak så ramlar ju 12 In Love Miraz ner ett spår i banan. Nu pratar vi om då att de inte har gått som bäst från Redéns stall när han har gjort årsdebuter här, men det här är en riktigt bra häst för det här ganska så svaga bronsdivisionsloppet, får vi väl säga, och då kan man på ett ganska långt upplopp komma in i matchen till slut ändå, va? Ja, tyckte du var snäll med att säga att det var ganska rart. Jag tycker det är ett otroligt svagt klasslopp för bronsdivisionen. Det är när det är ett par hästar som är kapabla, men som man har ganska svårt för ändå. 5 Icon Miraz har ju alltid haft ett bra rykte, men jag tycker absolut inte att den har motsvarat för den innan man har haft på den. Var ju duktig nu i första för Westholm, men ja, kort distans känns väl som den är lite mer stark, även om den var ute och testade på sprintermästarförsöken där det blev galopp just från spår 5. Då kunde den väl inte riktigt utmana i spetskörning, men det är ju ändå skillnad på 1609-1640 meter. Hygglig chans från spets, men jag skulle inte sätta allt jag äger på det. 3 Find My Way Home har det varit positivt snack på i stort sett hela karriären, men levererar tycker jag otroligt sällan. Den här har man varit klart besviken på. Magnus har ljus upp, intressant såklart, men ja, jag förhåller mig skeptiskt där, för att som sagt, det har varit väldigt, väldigt spridda skurar på resultaten. 9 Jevilla, ja, det är ju inte någon tapparesmedalj i slutstriderna där, men den ser ju ofta fin ut, men vinner väldigt sällan, men det är klart, det är ju ett dåligt lopp, så vi får väl se. 6 BG Pastor Jonte vill jag lyfta fram lite grann, för att nu blir det jänkevagn här och har ett lopp i kroppen nu. Kort distans funkar bra och kan öppna rätt så bra också. Det är faktiskt inte så himla, jag tycker inte den är så himla mycket sämre än de bästa här, och den var ju faktiskt rätt så bra när den var hos Flemming Jensen till exempel, så att den här tror jag egentligen har känt lite och gör. Kan slå till i band med bra lopp, så att den här är en liten luring tycker jag. Även 8 Saxis Milton har haft riktigt bra form på sista tiden. Ett kallt läge såklart och kanske inte vinner så ofta, men nu är det kanske formkortet i loppet. Jag tycker det här är vidöppet, så att jag skulle nog råda till att sträcka på här.
Ja, absolut. Mm. Nej, men det är en jätteroligt skrällbud. Bygger Pastojonte nummer 6 från kanske ryggledaren eller liknande. Den har absolut högre kapacitet och inte fått ut det i sina tidigare regier här. Ja, det blir intressant att följa här den här säsongen. Hemmahästen är ett current leader. Kan ju också öppna väldigt snabbt. Men som sagt är innerspåret lite tveksamt på den här banan. Plus att den kommer ju upp, går ju upp i klass här nu på slutet, så att trots att det är maxat här med barfota och bike så blir det nog tufft. Då ska det i så fall vara verkligen att man når ryggledan i så fall, och att inte BG Pastojonte kommer ner där då. Två krakas vinner ju inte heller så ofta, men här får man ju rejält kusk plus med Mats E i form upp. Sträcken är väl lite i överkant på tidiga kupongerna, men den där kan ju avsluta vast, så att i ett ganska svagt försök så finns det många som kan skrälla här. Ja, man kan väl sammanfatta det lite med att det är en ganska svår omgång faktiskt, så att det är lite kittlande att det är 100 miljoner i jackpot med en sån här spelvänlig omgång där, eller hur man ska uttrycka det. Men vi har fått ihop en kupong och den ser ut som följer. Avdelning 1 då, hästarna 5, 6, 8. Avdelning 2, hästarna 1, 2, 4, 6, 7, 9, 10, 12. Avdelning 3 då, tänkbar chanspik på nummer 2, Mares Dreamboy. Avdelning 4, tänkbar kompletterande spik nummer 10, Månlycke AM. Ursäkta, avdelning 5, hästarna 3, 4, 6, 8, 9, 11. Och sen spikar vi då nummer 14, Ultraviolet. Och så avslutar vi med 3, 5, 6, 12. Då landar vi på 576 rader, 288 kronor. Och andelarna hittar ni inne på tra.se under andelsfliken som vanligt. Och det blir väl något jackpot-system denna vecka med Manfred, va? Ja, det kommer det att bli. Det kommer att bli 500 kronor, så jag kommer lägga länk till det på hemsidan också. Så att jag kommer att gå på en gemensam spik så att säga på båda systemen och varva kompletterande spik där, två olika på de systemen jag lägger då. Jag tänkte vi skulle avsluta med något lite annorlunda den här veckan nu när det är 100 miljoner i jackpot. Jag tänkte vi kör en snabb ytterligare genomgång här. Och drar bara miljondragen i varje avdelning här som vi tycker. Första avdelningen är väl då kanske Micke Sting då, eller? Ja, det är väl den som jag fastnar för av de lite lägre sträckar där. Har ni ska vi nämna varsin alla tre kanske, eller alla fyra? Nej, jag tänker mer bara vad man vill lyfta fram eftersom att det är en sån jämn omgång och man kommer säkert landa i lite olika spikar, så tänkte jag om man nu garderar loppet. Olika kommer ju gardera olika lopp såklart. Så att, men de vi pratade om var väl Zäta Mustangen och Micke Sting då. Ja, precis. Som är riktiga kupongrensare. Jag tänkte mer bara vilka man absolut inte får glömma. Hade du något, Palmin? My Dreams, 8% just nu. My Dreams, nummer ett. 8% är väl också ett bra miljondrag om man inte tror på 5 eller 6. Ja. Avdelning 2, där vet jag inte, har vi väl kanske där inget. Där hade väl Jens ett riktigt kupongrensare här från precis, nummer 2, Talmons Viking. Ja, just det. Någon procent. Ja, det, och det är ju en bra position för dem där framme helt klart. Så att det är jätteintressant att leta skrälla längst där framme i den här typen av kallblodslopp. Tredje avdelningen, där var vi lite inne på att det blir ju en form av miljondrag att bara jobba bort Santi Silton helt enkelt. Ja, det är allihop emot där, men vi ser det ändå som lite skiktat och tycker väl inte att man ska sträcka alla i det där loppet. Nej, det är väl Marie Streamboy och kanske Fem Parvenyr som vi höjde lite grann.
utav de som är lågt sträckade. Fjärde avdelningen, där har vi ju Månlyckeloppet. Där fick ni lite tankar angående Ard och vad sa vi mer? Sondrens raka. Precis. Det är väl miljondragen där. Femte avdelningen var ju den Sign Me Up Yankee, va? Ja, absolut. Mm. Tänk på det. Milan Dagger och Gliding Eagle också. Ja, Gliding Eagle. Ja, 6-9-11. 6-9-11 är väl skrannarna där, ja. Sjätte avdelningen, där spikade vi Ultraviolet och där pratade vi lite gott om... ja, alla ja, det är väl hästarna på tillägg där. Mm. Det är väl kanske miljondagen. Ace of Marke. Ja, mm. Ace of Marke på spetsläge eller ryggen. Ja, just det. Mm. Just det. Tre och hästarna på tillägg. Och så sista avdelningen då, där pratade vi lite om BG Pastor Jonte och Belmin värmade lite för Givilla där. Så att... Mm. Det är väl miljondragen i princip då. Ja, och formkortet i Xerxes Milpon kanske då, man sträcker på lite mer där. Nej, men det är väl roligt att nämna ett par tre stycken riktiga rensare i varje lopp här. Mm, så får vi hoppas att ni hittar rätt spikar på lördag så ni får vara med och dela på jackpot-miljonerna. Och vi önskar alla lycka till med spelet på lördag och så hörs vi, eller på söndag är det ju, vad dum jag är. Lycka till med spelet på söndag och så hörs vi igen nästa lördag. Ha det bra. Tumme upp.